Hej, jeg heter Sona Strøm. Jeg er sound som verskar i Kjøsana. Vi stand her ute i Smidgjere, hvor vi har noen gode mynter fra Hutja kyrkja, fra 1835, og det er som første dag. Det er gamla tilfære var helt annan kvaliteter enn den nødvendige vinteren som halta 25-30 år. Alt i Sjån Holmkjørs, det er jo nekva flotta profiler i hele sannet. Så att glaset är inte perfekt som det är nu i vintern. Det är så som är rufflott. Det är så kitta i som man gör det för vi linar i kit. Och så kör vi några glas utan att det som är optoglas. Som är perfekt lucka som man har vid termorutan. Det är linoljemålning. Det är ett sorts naturprodukt. Det vi har fått en renässans nu. I miljö och sånt. Så tatt en tjej tutsi dier i mittlen kvarja behandling. Det har varit plastikmaling så man kunna just atna en 4 timmar. Det tog ju det utkonkurrerar av modernare maling då i halsrusjonen. Ett av vintern. Så jag slutar här faktiskt är just vitta. Det är faktiskt bara rensa för maling och så samlat det.